Pedagogiska kartor är alltså tänkt för dig som vill göra utflykter i eller utanför Malmö. Detta kräver oftast en del praktiska förberedelser. Men du vill kanske också bli inspirerad vad det finns att utforska Malmö. Till vänster på kartan står det kartskikt. Här finns det olika kartlager med information. Vill du inte att menyn ska synas trycker du bara på pilen. Och för att visa den igen trycker du på pilen vid lagerväljaren. Innan vi går in på detta kanske vi ska zooma in på platsen som ska besökas. Jag väljer Pilansparken och skriver det i sökrutan. Jag har tänkt mig åka buss till Pilansparken och vill ha reda på var busshållplatserna finns. Under Praktisk information finns busshållplatserna. Jag klickar på Hållplatser och texten Hållplatser står nu fetstil och bussupplatserna visas i karta med symbolen H. Allt som är markerat i kartan står fetstil under kartskikten. Här finns det några busshållplatser att välja mellan och jag klickar på en av dem. Anneberg heter den. Där finns nu en länk till Skånetrafikens reseplanerare och du enkelt tar reda på busstiderna på det sättet. Finns det offentliga toaletter i närheten? Jag klickar på rubriken Offentliga toaletter och kan välja olika alternativ. Till exempel om jag vill ha en toalett som är handikappanpassad eller med skötbord. Jag klickar för offentliga toaletter. Det finns några i parken. Jag kan klicka på en av dem för att se öppettiderna och under Visa bild kan jag se en bild på hur toaletten ser ut. Det kanske inte heller är helt fel att se var det finns livräddningsredskap. Under rubriken Idrott och lek kan jag se till exempel om det finns några lekplatser i närheten och hur den ser ut. Om det är en bild på platsen kommer den upp i dialogrutan direkt och om det är flera bilder så klickar man på Visa bild. Under Aktivitetstips finns flera olika tips på vad man kan göra i Malmö och några har Fältbiologerna bidragit med. Under Pedagogiska resurser har Pedagogisk inspiration utarbetat tillsammans med skolor lektionsplaneringar. De här kallar vi Närmiljö som lärmiljö. Under Närmiljö som lärmiljö finns till exempel ett temapaket hur man kan arbeta med småkryp och nedbrytning i pilarsparken. Det blir lätt mycket information i en karta efterhand som det klickas på flera kartskikt. För att det inte ska bli allt för rörigt är det bra att släcka ner de lager som inte är aktuella. Förutom praktisk information och aktivitetstips finns det mycket annat spännande att ta del av. Till exempel kan jag se vilka träslag som finns i Malmös parker eller längs gator. De finns uppdelade i olika grupper. Jag behåller kartbilden för Pilansparken och det är all idé att zooma in så mycket det går för det är lättare att urskilja träden då. Jag klickar på Träd i parker längs gator och sedan på Barträd i menyn. Jag väljer en av de gröna punkterna som jag vill veta mer om. Nu kan jag se träslaget för just detta träd på svenska och latin och vilket som är planteringsåret. Vill jag läsa mer, kopiera det latinska namnet och klicka på Sök i den virtuella floran. Då har jag med mig namnet och kan klistra in det när jag väl söker där. Jag får reda på mer fakta om träden och busken i den virtuella floran som jag kanske är intresserad av. Det kan vara så att information om vilka träd som finns inte är helt uppdaterad. Ibland måste många träd tas ner, till exempel som vid och Då tar det lite tid innan kartan är uppdaterad. Principen är alltså att klicka för något i menyn och sedan på symbolen i kartan. Pedagogiska kartor ger väldigt stora möjligheter när du väl lärt dig principerna. Du kan fritt prova dig fram och se vad du får fram. och Om några minuter så kommer du känna dig hemma med de flesta av funktionerna.